stannade ytterligare en dag i Puerto de Mogán efter det att Annika och Erik hade åkt hem. Vi trivs jättebra i detta område. Solen är verkligen generös med sina strålar. Hela södra delen av Gran Canaria är ju egentligen torrt och varmt nästan hela året om. Vi tog oss i sakta mak upp mot och tillbaka mot Las Palmas. Det var nästan vindstilla. Vi passerade den ena turistorten efter den andra. När vi kom till Maspalomas, den sydostligaste udden på Gran Canaria, det är egentligen en tekniskt sett en sandöken, så passade vi på att stanna till och ta ett dopp i det kristallklara vattnet. Nu gällde det för oss att börja och fundera igenom vad det, i vilken ordning vi skulle göra alla de saker vi behövde göra på båten inför avfärden. Vi insåg att den kommande tvåvägsperioden skulle bli jätteintensiv. Och vi insåg också att det skulle bli kul att träffa alla de andra som var där i samma ärende. Kul att träffa alla de andra besättningarna på de ungefär 100 båtar som också skulle kasta loss mot St. Lucia via Kap Verde den 10 november. Det mesta av planeringen kände vi att vi i stort sett hade klart när vi till slut kom fram till Las Palmas i kvällningen. Vi avslutade dagen med en härlig promenad runt marinaområdet. Redan nästa morgon var det dags för en av de större åtgärderna vi behövde få klart innan avresan. Ifrån Göteborg hade vi bett en hantverkare komma ner och avsluta arbetet med vårt nya kodsegel. Han behövde ta upp en ny fallbox uppe i masttoppen. Det gick jättebra och samma dag så hade vi nöjet att göra en första provsegling som också föll väl ut. Nu kände vi att vi även skulle kunna tackla lätta vindar på ett väldigt bra sätt under våran överfart. Men det var inte bara arbete när vi var i Las Palmas. Det var också utflykter. Vi hyrde bil några dagar och en av de dagarna så åkte vi till San Telmo. Det är Gran Canarias gamla huvudstad. Den ligger ett par mil söder om Las Palmas. Otroligt vackert belägen. Och med samma kristallklara luft som på sydkusten. Ett helt underbart område att vandra runt i. Sen fortsätter vi längre söderut ner till San Agustin. Där bor våra grannar hemifrån, Anders och Gunnel. Det är ett rätt härligt område. Det heter Royas Rocas. Det är faktiskt byggt av Skanska redan på 70-talet. Det var en av de allra första anläggningarna som kom till och som har stått någon slags modell för framtida semesterbyar. Fram på eftermiddagen sa vi tack och hej till Anders och Gunnel och gav oss iväg till nästa bilväg. Vi skulle till IKEA. Till IKEA för att shoppa och vi kunde inte låta bli äta köttbullar. Det är vår första selfie. Och också vår första vandring under tiden vi var nere på Las Palmas. Några gjorde vi själva och andra gjorde vi i grupper tillsammans med andra som var nere och förberedde sig inför Atlantuppfarten. Den här första fick ett lite, det var en underbar vandring, men den fick ett lite speciellt slut. För vi hörde redan när vi lämnade bilen att det sköts upp i bergen. Ja, när vi är älgjakt hemma så går inte vi och vandrar. Kom nu. Vi är snart uppe. Snabbt, för de här köpte jag för att få lov att handla med kort. Gud, så gott. Tack. Och titta, någon har byggt sig ett hus.
Och ju högre upp vi kom, desto närmare kom vi skottlossningen. Till slut så kände vi att det här är riktigt oroligt. Vi har faktiskt vända tillbaka. Och det gjorde vi också. Och det visade sig när vi kom ner att det var någon slags skyddsjakt som pågick där uppe på vad det nu var. Någon får, mufflon. Får tyckte vi att de sa. Ja, sen. Annorlunda ställe. Dagen därpå var det dags att ta vara på det vi hade handlat på IKEA. Framförallt den här hyllinredningen. Det blev helt enkelt våran dusch som fick stryka på foten och istället blev ersatt av ett skafferi som vi hade väldigt stor nytta av under hela överfarten. Sen ville vi se oss omkring ytterligare lite mera. Inte en lika vårdlig upplevelse den här gången förhoppningsvis. Ingen skjutning, utan vi höll oss till lite mera låglänt terräng. Vi hade hört talas om att det skulle finnas levador även här på Gran Canaria. Precis som de har på Madeira. Det är ju ett sätt att få ner vatten från de höga topparna som ofta är fuktiga. Och där regnet faller till områden som annars skulle vara allt för torra för att kunna odla. Så det var det vi var på jakt efter. Det var sagt att det även skulle finnas ett litet vattenfall här uppe, längst upp i dalen. Det tyckte vi skulle vara spännande att försöka och hitta. Det dröjde inte länge innan vi hittade de första levadorna. Det är ett uråldrigt bevattningssystem som har funnits på Atlantöarna i många hundra år. Även om de numera oftast har ersatts av konstbevattning. Till slut kom vi också lyckligt och väl fram till vattenfallet. Det var verkligen vackert och det var skönt att gå ut och pusta efter 2 timmar. Så ganska jobbig men ändå vaken. Vissa morgnar försökte vi gå upp lite tidigt innan det blev riktigt varmt och försöka ta en löprunda. Det var väl inte alltid vi var så framgångsrika med det. Men det hände i alla fall och det var väldigt skönt de gånger som det hände. Vi brukade avsluta med ett dopp. En kväll går vi oss iväg till Las Palmas alldeles nybyggda konserthus och lyssnade på konsert. Det var en välgörenhetskonsert där alla ställde upp gratis till förmån för alla de som hade kommit till olycka i de svåra bränder som drabbade Gran Canaria några månader innan vi kom ner. Det var en häftig upplevelse tillsammans med vänner från grannbåten. Kvällen avslutades med en trevlig supé, en ganska kaosartad tillställning tillsammans med de som hade varit med på konserten. Wow. Tortilla? Tortilla? Vi satt vid stranden i Las Palmas. Samma strand nästa morgon har en helt annan karaktär. Det är ett surfställe av vacker. Just den här stranden är för övrigt anledning till att charterturismen kom igång på allvar just till Las Palmas. Den ligger mitt inne i centrum och den är skyddad. Trots att det är på vindsidan av ön så är den ändå skyddad av ett rev hela vägen utanför. Det var inte bara jag och Kicke som hade upptäckt att det var alldeles fantastiskt att vandra på Gran Canaria. Många av grannbåtarna och också stora delar av den svensk koloni som vi träffade i olika sammanhang var också intresserade. Den här dagen tog vi bussen upp i bergen. Det var en mer organiserad tur. Lennart som hade tagit reda på en spännande väg. Vandra högt upp i bergen Ja, eller det är samma folk hela tiden.
man tror man ska säkert bli Till Skedar. Och det är dit vi ska, eller? Nej, dit kan man gärna ta bussen. Det är så fin också, eller? Det är otroligt vackert. Ja. Men på vägen dit ner så passerar man kros till Skedar. Jaha. Då har man att utsätta med hundar. Det är otroligt. Oj, nu går det. Ni som har vandrat här förut, det är väldigt klart alltså. Vi kunde lika gärna gå och hade hamnat i vingarna. Nej, idag är det rätt dissigt. Det är rätt vanligt att du kan se er. Oftast är vi ovanför molnen här. Det kan vara molnning. Ja, just det. Men ovanför då, ja. Alltså. Och då blir det heller inte den där. Även om jag är släktslagen så är det väldigt... Det var inte bara Kicke som tyckte att det var ganska hisnande terräng. Bitvis var den fullständigt häpnadsväckande. Det var praktiskt taget lodrätta stup rätt ner i dalgångarna som låg en bra bit nedanför. Den tuffaste av alla var ändå Kitty. Hon kämpar med sitt obehag och lyckas ta sig fram på både stort och svårt. Även om hon bitvis behövde rätt mycket stöttning från olika deltagare i våra man. Oj. Det är en jobbig kämpa med filmen. 23 000 steg ungefär och 58 våningar senare så kom vi fram till målet. Det var riktigt skönt att få dricka en pilsner eller två tillsammans. Nu är det bara en vecka kvar till start. Den 10 november kastar vi loss. Hamnen fullständigt sjuder av aktivitet. De flesta har dessutom fått upp sina ARC-flaggor som gör att vi känner igen vilka båtar som ska åka med och vilka som inte ska. Vi fick också besök från Göteborg av min jobbarkompis Christian och hans familj. Det var jätteroligt och vi käkade lunch tillsammans och vi visade också runt om i hamnen och såklart på våran båt. Sen var det också dagen då Janne och Yvonne äntligen kom ner. Nu var ju besättningen fulltalig. Nu var vi det gäng som tillsammans skulle ta oss an utmaningen och segla över Atlanten. Vi hade en fullspäckad agenda framför oss. Vi hade checklistor att följa och vi hade föreläsningar att gå på. Och vi hade fester som vi inte skulle missa. Ett fullspäckat schema. Vi hade jätteroligt hela veckan. Och vi visste att vi skulle vara väl förberedda när startskottet small klockan 13 den 10 november. Var du nöjd, Janne? Det är ju andra års. Det är inte fyra, det är bara två. Ja, men du är ju van på margarita. Solo margarita utan ost. Inte sällan var det på den här baren som vi hängde när vi hade kalas, Sailors Bay. Den låg alldeles intill våran ponton i marinan i Las Palmas. Men det var som sagt inte bara kalas vi hade, utan det var väldigt mycket vi skulle göra. Bland annat så skulle vi installera gasvarnare. Vi skulle sätta in en saltvattendusch, vi skulle fästa kassaskåp, vi skulle fixa grillen. Vi skulle se till att fixa satellittelefonen så den fick en 12-voltsanslutning. Vi skulle också ut och testa våra nya segel och sen skulle vi se till att få dit ett stormsegel.
Men sen och kanske framförallt så skulle vi laga mat. Köpa all mat och laga all mat så att det räckte. Inte bara för de dagar som passagen skulle ta, utan också ha lite granna i reserv om utifall att. Så är vi till slut framme vid dagen innan avfärd. Nästan hela lördagen, den 9:e, ägnas åt genomgångar. Framförallt vad gäller väder. Men också lite grann vad gäller vägval och andra viktiga saker att ha reda på. Det känns jättebra. Nu är vi verkligen peppade inför starten. Kvällen, lördagskvällen, avslutas sen med ett praktfullt fyrverkeri. Och sen går vi och lägger oss och är riktigt förväntansfulla inför söndagen den 10 november. Men mer om det i nästa episode.